Idag så tänkte jag visa hur man kan spela in pucken till centern från högryttern på ett säkert sätt. Eftersom centerfinter har blivit en så viktig del i bordshockeyn idag så är det ju också viktigt att kunna hur man ska få pucken till centern. Mot ett bra försvar så är det inte alltid så enkelt, utan pucken kanske bara hamnar hos centern någon enstaka gång under en match om man inte faktiskt tränar på att kunna spela in pucken till centern. Så det tänkte vi skulle kolla lite på idag. Om man bara försöker spela in till centern på lite måfå så är det lätt hänt att de här backarna snabbt kommer gå fram här och hugga på pucken. Både backen och centern kan ganska lätt nå pucken där uppe. Så man vill gärna kunna spela in till centern och få fram pucken hit någonstans så att inga andra spelare kan komma åt pucken. Och då tänkte jag visa lite olika sätt man kan göra det här på. Det första sättet bygger på att man gör en diagonalpassning från det här utgångsläget. Pucken behöver röda linjen. Se till så att den här vänsterytten inte kan slå bort pucken. Pucken ligger klykan här till höger om spåret. Och nu är tanken att jag gör en diagonalpass till centern som tar emot den här uppe. Så. Syftet med att gå fram i centern för här är för att kunna ta emot passen och när man spelar passar ganska hårt. Så att pucken sticker iväg då. Om man bara står så här så kan den inte träffa, stanna där någonstans i mitten, men kan också bli sådär. Så försök ta emot pucken med centern. Om du tar emot, se till att klubban sticker lite snett bakåt här, så har du en stor mottagningsyta. Både klubban och ner till foten här kan dämpa passen. Och tips kan ju vara då att stå på vägen och vänta här. Det här funkar ju framförallt bra när motståndaren spelar ganska passivt i försvaret. Ha backen här nere, kanske ibland stöter upp här, så kallad stötbox. Eller om du precis har vänt, står här nere och vänder upp pucken. Så många har kvar backen här nere. Men direkt kommer passen in. Det kan man träna på. Det är ett sätt att göra det på. Nackdelen med att spela in på det här sättet är förstås att om motståndarens back är lite mer aktiv här uppe någonstans så är passningsytan helt täckt, så då kan man inte ha målat med sådana antagligen här då. Så går det inte att göra någonting. Så att den funkar bäst mot ett passivt försvar. Mot ett mer aktivt försvar då så kan man försöka spela passen lite högre upp, nästan horisontellt här då. Då brukar jag lägga över pucken så den ligger mer i elballäge här. Och sen då är det att man spelar lite snett bakåt. Där någonstans och tar emot den. Och nu är det förstås viktigt att snabbt gå fram i centern. Eftersom när pucken ligger här så kommer motståndaren har ju redan handen på den här spaken. Den kommer kasta sig fram här och bara slå till här. Så du måste snabbt fram med den. Fördelen med den här passen är att den går väldigt högt upp, så även om motståndarna står här uppe med backen så går passen igenom. Man kan försöka ha klubban åt det här hållet till exempel, så kan man smårycka lite grann så att vara beredd på att gå under här, så kommer kanske backen sticka ner och då kommer passen där man tar emot den. När det gäller centern så i den här passen då ska klubban peka lite snett bakåt så här. För att din egen pass går så här där ungefär. Så du får en maximal mottagningsyta igen. Så du kan ta emot den. Helst vill du ha det på klubban så du snabbt kan vända upp och dra fram pucken. Ett vanligt misstag som jag brukar göra är att jag brukar stå så här med centern och passa horisontellt. Och då får jag nästan ingen mottagningsyta alls. Så måste jag träffa den på klacken och oftast går den här pucken bara iväg. Det är ett misstag jag själv gör väldigt ofta på den här typen av inspel. Men här, viktigt här är att träna, vara snabb, ta emot pucken, snabbt fram med den. Så där kan ni träna några gånger.
Det går även att göra passet när den inte är i hela läge, men det är lite svårare för man måste vrida runt lite mer. Då är det generellt sett lättare att läsa. Så försök stå i hela läge. Ha som alternativ kanske att göra en malser. Lägga in den där borta. Men nu är det så vi gör. Så det var andra metoden att spela in. Kanske den vanligaste och enklaste att lära sig. Den tredje metoden är snarlik, men istället för att ta emot pucken och ha klubban åt det här hållet på centern så står vi lite längre fram, och tanken här är då att ta emot pucken till vänster om spåret istället och ha, när vi har här utgångsläget. Så om du är bra på edvardsskyffel under back, så man står så här då, så kan man göra en edvardsskyffel under back, man går fram med den och gör mål. Är motståndaren beredd på det här så brukar backen krypa lite längre ner, och då kan man då i samma läge bara spela och ta emot den så. Fördelen med det här mottagningssättet är att i det här läget så når inte backen pucken. Så jag behöver inte vara lika snabb och få komma fram i pucken. Centern här kommer kunna nå pucken, men motståndaren har i regel inte handen på den här spaken utan har händerna på de två spakarna. Så du har lite mer tid på att få fram pucken, vilket kan behövas för den pucken ligger inte alltid helt idealiskt. Så står det här läget, var beredd på antingen försöka göra en edvardsskyffel under back eller malser kanske. Motståndaren kan inte täcka riktigt allting. Och ibland kommer det på ett inspel som du går fram och tar emot sådär. Så klubban snett fram till höger, typ vanligt edvardsskyffel i bortre. Men istället för att skjuta så tar du bara emot. Det var det tredje sättet. Det sista sättet som jag tänkte visa på hur man kan spela in till centern från höger yttern är att göra det under backen. Och det kan se ut så här. Så det är lite som en edvardsskyffel då. Fram, spela in och sen tar man emot den. Det ska då ske i en rörelse. Återigen då en fördel förstås att när du tar emot passen här framme så kan backarna och centern inte komma åt pucken. Men det kan vara lite svårare, speciellt om man har klubban åt det här hållet för att man vill ladda edvardsskyffel, så måste man i mottagningsögonblicket snurra runt och ta emot pucken. Så du vill inte ta emot pucken så där. Det kan gå, men det är lite svårare för att det blir lätt att man sparkar bort pucken åt klubban åt det här hållet, så minskar det mottagningsytan. Så står du åt det här hållet så behöver du snurra och ta emot den sådär. Det är lite svårare än tekniskt. Du kan stå så här på en gång och alternera med att spela på det här sättet eller spela på det här sättet. Ibland kan även den här passen faktiskt gå ovanför backen, för när du går fram här så en del kastar sig ner och täcker här. Då funkar ju passen också, den då blir ovanför backen. Det var fyra olika sätt att spela in pucken till center från höger yttern. Jag använder mig själv av alla fyra sätt. Det beror lite på vilket försvar motståndaren har och om motståndaren är bättre på att täcka ett inspel eller annat. Viktigt för alla de här sätten är att det får inte vara för uppenbart vad du tänker göra förstås. Du måste alltid ha ett alternativ till att spela in. Till exempel i det här läget så måste du kunna även göra till exempel en edvardsskyffel. Eller en malser. Eller ett inspel. Samma sak om du har det här utgångsläget. Så kan man alternera med det inspelet eller det inspelet. Och för diagonalpassen så kanske man inte har så mycket alternativ, men den gör man vid lite andra tillfällen när motståndaren inte är riktigt beredd. Och förstås alltid viktigt att tempoväxla. Gör inte inspelen alltid vid samma tillfälle, så variera ibland
kommer passen efter några sekunder. Ibland kommer passen på en gång när du släcker. Så motståndaren inte riktigt är beredd och vet när passen ska komma. Det gäller ju alltid i fotboll egentligen. Att variera så mycket som möjligt. Ja, det här är, för att bli bra på det här så krävs det förstås träning. Det är mycket teknik här. Och känsla för passningarna. Men samtidigt är det här en av de saker som är absolut bäst att träna själv. Och tycker jag i alla fall är en av de saker som är roligast att träna på. För det. Man känner att man har bra kontroll på spelet när man färskar det.